Julen närmade sig och det var massor som skulle fixas. Tidningen, vart köper man den? Skinka, klappar, gran. För man vill ju hitta den där riktiga julstämningen. Och på Coop, där hittade jag den. Julstämningen. Och den var så där fantastiskt mysig och alldeles underbar. Vart hade jag hamnat egentligen? Hur gick det till?